helt okej på er där i. Hej, har du lampa? Åh, oh, så fint. Ja. Hej på er alla. Hej, hej. Hej. Här inne sitter tomtemor och snackar. Ja, du då. Hej, säg. Har du sett så mycket julklappar i här? Och jag vet att han har en familj som troligen står och väntar på honom någonstans ute i skogen. Och han längtar nog så mycket efter sin familj, så fastän han har så svårt att gå, så försöker han leta reda på dem igen. Nu börjar tomtemor och jag att bli riktigt, riktigt oroliga för den här älgen. Hur ska den kunna klara sig när det är så kallt om nätterna? Så då frågar jag tomtenissarna igen. Hur ska vi kunna hjälpa älgen i fortsättningen? Så att när han blir hungrig nästa gång, så han kan hitta tillbaks till hölasset igen. Och det var då en tomtenisse kom på den här idén. Tomtefar, kan vi inte sätta upp en rad med ljuslykter ner genom skogen? Så kan älgen följa dem hit. Så hittar han ju hövagnen igen. Mycket bra idé. Och så gjorde vi det. Så gick det till när ljuslyktorna kom upp i träden. Vem var det jag fick en önskelista av här förut? Var det du då? Var det du att jag har? Då ska jag ta den i fickan, så ska jag skriva in den i min bok. Och du med din önskelista? Jättebra, du ska ta med. Jag pratade med en annan liten flicka som hade sett oss. Har du inte det? Hon berättade om att det såg ut som en stor stjärna som förflyttar sig snabbt över himlavalvet. Som det liksom är som ett långt gnistregn bakom. Och så ser det ut när vi flyger. Lego, ser du? Titta, det är tomten Lego. Lego, titta, ser du? Du letar efter. Va? Jag ska gå till tomten. Vad sa du? Jag ska visa Lego, tomten. Det är här. Titta, här är Lego. Ja. Har du sett de gör Lego här? Tomtens Lego. Ja, det är tomtens Lego. Ja, om man får lägga tillbaks det igen. Ja. Kanske du får där tomten. Flygplanet. Ja, det är ju till flygplanet. Ja. Hörde ni? Får jag fråga er barn om en sak? Är det någon av er som har hört det här ryktet om att jag på julafton monterar på ett magiskt halsband på renarna som gör att de kan flyga? Är det någon av er som har hört det? Bra hörni, för det är i alla fall inte sant ni. Det finns inget magiskt halsband till renarna, förstår ni. Utan så enkelt är det. Hörde ni barn, är jag den enda tomten? Ja, det är det.
finns det flera? Ja, det gör det faktiskt. Min farfar är ju tomte också. Och honom har jag bild på in i stugan här inne. Men är det någon av er som vet vart farfar är nu någonstans? Farfar är borta i Värmstan och hjälper tomtenissarna. Det är så mycket att göra nu innan jul. Men vet ni, en kväll så kom det hit en finklädd äldre herre och sa till mig så här: nej herre tomten, nu har du bra allt fel. För jag vet att det finns ett stort hus i Stockholm. Och jag tror att han sa att det hette Riksdagshuset. Och där är det knökfullt med tomtar i, förstår du tomten. Och då kommer ni ihåg det. Alltid gör som mamma och pappa. Och vet ni, för nissarna berömmer er mycket. Och vet vad de säger ni alla? Säger att era mamma och pappa är världens snällaste. Hej då! Träffs vi på julafton då? Kommer jag då? Där är vi. Jag var hemma hos mig och hämtade min önskelista. Precis då. Den har jag. Jag har skrivit i min stora bok där borta i verkstaden. Då. Bra, då. Bra. Då får jag även en kram. Får jag kram på julafton också då? Ska vi krama samma på dig? Oj, det var inte dåligt. Det trodde jag aldrig. Ska jag komma till dig då? Spännande det ska bli det. Och det ska bli så roligt ikväll. När tomtenissarna kommer hem hit från verkstaden. När jag då ska få berätta för dem om att ni har varit här och hälsat på. För ni förstår, nissarna känner igen er alla så väl. Så det räcker med att jag talar om för dem vad ni hade för mössor på er. Så känner nissarna igen er direkt och då berättar de för mig vad ni heter och var ni bor. Och hur det kanske ser ut på era rum också. Nissarna säger det är snällt. Så hälsar ni våra familj. Grat. Alla dagar grat. Så varmt det blir utav ljus. Ja, det har det.